Babs, hoppas allt är superbra med er. Idag ska jag testa något nytt och det är de här. Mamma köpte hem någonting och jag bara, jag ska testa de här på en video, tänkte jag. Det är först den här, det är en mug cake choklad från Dr. Oetker. Sen har vi en mug cake med chocolate flakes, också från Dr. Oetker. Jag har aldrig provat att göra mug cake i mitt liv, tror jag. Mamma gjorde något till mig förut när jag var mindre. Det gjorde hon själv liksom. Men jag bara, jag kan väl göra en video med de här, det kan vara kul. Jag älskar att, inte alltså, jag ska följa recept typ så att baka, men jag har inget så här eget recept eller någonting när det alltså kommer till bakning. Jag älskar att äta smet. Ni kanske inte vet om det, men det är en av mina största grejer som så här, jag kunde gå hem typ på rasterna när jag gick i typ 8 för att bara äta smet. Det är helt sjukt. Och idag så ska vi testa de här. Hoppas de blir goda. Och som en liten twist med det hela så ska ni också få se några produkter emellanåt också. Jag kommer att visa lite produkter då och då. Och de är från brallis.se, I guess. Och de har superbra produkter på Brallis. Alltså jag har produkter där sedan tidigare. Och jag vet att mina kompisar också har köpt produkter på Brallis, som ni vet. Men jag tycker vi sätter igång. Vi borde läsa på den här bruksanvisningen. Kanske hur man ska göra, annars blir det lite så här. Vad fan. Jag tänkte, det kanske är många som testat de här. Jag vet inte, typ bara, fan vad äckligt. Varför testar de där? Men jag har ingen aning och jag vill testa mig fram här i livet. Det är så man liksom, man utforskar livet lite grann helt enkelt. Och jag känner att nu är det dags för Amanda också börja med något nytt här på kanalen. Jag ska ha 4 MSK-mjölk, alltså mat sker där, i den här blandningen. Och nu har jag tagit fram 2 stycken muggar. Nu har jag en matsked här då. Ska vi se hur det här går. I have no idea. Okej. Okay. Jag ska fan vara exakt nu när jag ändå ska baka för en gångs skull. Shit. Det känns som jag ska spilla. Jag är fett koncentrerad på sånt. Det går ju bra ju. Vet du hur många hade jag i? Jag minns inte. Okej, vi kör. Bra, bra Amanda. Första videon. Glömmer hur många matskedar man haft i. Bra. Vi tar säkerhetsfall för att jag har glömt något. Vi tar den lite så. Nej, det känns som det är för mycket nu alltså. Jag har hällt i lite mjölk. Oj jäklar, skål på dig. Nu ska jag lägga i då. Shit, pommes fritesen. Jag lägger i den här då. Ska man hälla i hela eller? Stod ingenstans. Oj vad mycket det kommer. Min grej är smet. Jag dör för att bara äta smet. Om ni har någon sån här idé vad jag kan göra för, alltså, som har med inkluderat, alltså smetdeg, ni vet, innan man bakar klart kakan. Om ni har någon sån här idé på vad man kan göra med smet, alltså för slags videos, om ni har något förslag, så kan ni skriva dem där nere om ni har något förslag faktiskt. För jag skulle gärna vilja göra såna videos, typ någonting som har med bak att göra, någonting som har med smetdeg att göra. För jag är verkligen sån här som älskar smet, jag är fan pro på smet, alltså äta smet, alltså smet och deg, det bästa som finns. Man ska blanda, hoppas jag. Vad fan. Här, vad roligt det ser ut. Nästan på smetnivå. Men jag tänker så här, det här är så konstgjort så det kanske inte blir någon god smet liksom. Ja, nu råkar jag ta samma sked i här då. Bra Amanda, bra. Mums. Det är gott i alla fall. Nah, det ser ut som skit i mugg. Det ser ut som jag skitit. En bra skitdag. Bajset ser extra färskt ut. Jag orkar inte. Mitt bajs. Jag skojar bara. What the fuck? Jag kan ju inte låta bli. Jag måste ju så här. Nu känner jag att det har varit ganska bra här. Jag måste bara. Lite för mycket konstgjort kanske. Smet, det är min grej. Herregud, vänta. Chokladsmeten var godare.
Jag vet inte om ni ser, men det står sett muggen, koppen, mikron och tillagat på 800 watt på cirka 60 sekunder. Eller 600 watt på cirka 75 sekunder. Ja, då börjar vi med den här då. In i mikrofan med dig. Den här ska in, alltså. Så, hej då kakan. Ah, undrar jag blir. Och då ska vi sätta den på 600 watt. Jag har inte 800 watt, jag var 600 och 900. Typ. Och 20, det är 80 sekunder. Men vi tar bara ut den precis innan den är klar. Så väntar vi då, nu är det bara liten stund kvar. Woo! Oh my god. Oh jävlar, det luktar konstigt. What fuck, det ser ut som en, jag vet inte. Kolla hur det ser ut. Fin den är. Jag ska sätta in andra nu i mikron. Ja, nu ska vi hämta den här. Här har vi de två finalisterna, vad ska jag säga. Innan jag testar de här så ska jag visa några produkter som jag har fått av Brallis. Alltså jättefina sminkprodukter. Om ni är intresserade av det så kolla vidare nu i typ några minuter. Jag har lite produkter från Brallis och det är superfina saker. Alltså, ja. Okej, vad ska vi börja med? Vi ska börja med något som är väldigt omtalat. Och det är de här liquid lipsticksen. Och jag har massvis från, vad heter det? Milani. Brallis har Milani liquid lipsticks. Och de har även de här. Det här är i färgen. Den här på sidan, den är Matte About You. Och den här är Mattly In Love. Detta är färg 03 och detta är färg 06. Och de är så jäkla snygga. Om man bara öppnar de här. Alltså själva förpackningen är ganska lyxig liksom. Sen öppnar man det här och så luktar de så här. Alltså det är så jäkla svårt. Alltså luktar de glass. Blandat med godis. Alltså det är så jäkla gott. Alltså alltid Milani Cosmetics liquid lipsticks luktar alltid så jäkla gott. Även fast om det är matt, om det är metallic och så vidare. Det här är i alla fall deras metallic lip creams. Och, eller metallics. Och då kan vi prova den här färgen. Superfin färg. Kolla. Nu lägger jag den här kameran. Jag hade lite sen innan. Men när jag ätit så försvinner det. Nu använder jag kameran som spegel. Som matta läppstift, eller matta så här liquid lipsticks, bara att de glänser lite. Jag tycker det är jättefint. Jag fattade förut inte varför man hade på sig sånt här. Men sen jag såg det i verkligheten så bara, damn. I alla fall de här färgerna är superfina. Det här är den ena färgen. Åh, det här är verkligen min färg. Shit vad snygg den är. Den swatchar först är 06. Och det är Mattly In Love. Och sen har vi den här som är deras 03. Matte About You. Den är väldigt korallig. Den här Swatch Assist är väldigt korallig. Det är väldigt svårt att få fram färgen. Den är väldigt korallig. Och den där är väldigt så här, vad ska man säga, hallon typ. Jag tycker den är jättefin. Så har jag nu en mascara från, vad står det? Eye of Hours. Tror jag, fast man uttalar inte så. Men ja. Ungefär. Och det här är då en, jag har provat den här och jag tycker den var väldigt volymig, långa fransar, volym och det kommer mycket. Sådär. Den är super, super mycket. Jag har hört bra om den, det var därför jag beställde hem den. Sen har jag nu en Morphe-borste, alltså Morphe, det här är Morphe G23-borsten. Det här är då en highlightborste som man bara, nu ska lägga på highlighter. Och så bara, oh, damn, look at my highlighter. Alltså det här kommer att se så nice ut. Och man känner att det är kvalitet på borsten. Inte bara för att borsten ser superlyxig ut. Utan man känner att det är kvalitet på borsten. Och man bara sitter där och bara, oh, damn. Nu har jag ingen på den här, men alltså. Ah! Den är jättenice. Och jag vet att bland annat Nikki Tutorials och alla andra youtubers typ älskar Morphe. Så det var därför jag också bara, nu måste jag klicka hem lite Morphe-saker här.
På tal om Morphe så har jag en Morphe-palett med mig idag. Och ni bara, oh my god, det här är Morphe's 35W-palett. På Brallis har de jättemycket sådana Morphe-paletter. Och när jag beställde var vissa slut. Men de har, alltså de är ju så populära, alltså de här Morphe-paletterna. Jag älskar varmtoniga färger, och ni kommer se, de har flera stycken där. Den här är svår att få på bild. Shit, bananer. Men ni ser att det är några så här bruna skuggor som man kan lägga i sin crease. Alltså på ögonlocket. Och ni ser även att det är andra färger man kan leka med. Bland annat lila toner och lite så här rosa, fina skimmeriga färger. Och så massvis med sådana här matta färger också. Jag tycker den är jättefin. Den var pigmenterad. Typ om vi tar den här. Den var min favorit då. Jättepigmenterad. Nu är det en ljusfärg som man ser knappt, men jag älskar den här färgen. Så fin, herrjösses. Den här, I'm in love. Shit. Jag tar den här. Man känner liksom, oh damn. Oh. Man känner hur pigmenterade de är om man tar i dem. Jag vill typ ha alla Morphe's paletter nu. Jag älskar den här, den är jättefin. Den ser så lyx ut också. Man bara, vilken palett ska du sminka dig med? Man bara, Morphe. Ja, så ni får gärna checka in dem. Sen har jag två också från ett nytt märke som jag inte provat förut. Och det är LA Girl. Först är Pro Powder. High Definition. Det här är min kompis Mimmi använt. Min bästa vän. Och hon tyckte den var superbra. Hon beställde också på Brallis. Så tänkte jag väl också prova. Faktiskt. Jag tänkte göra det. Och det är väldigt så här vitt puder. Så det kommer vara superbra. För jag har ingen puder hemma just nu. Så jag längtar tills att få prova den. Mitt puder som jag hemma har typ tagit slut precis. Så det är jättebra. Sen har jag också deras LA Girl Concealer. Alltså ni ser. Perfekt färg. Det här är i... Jag vet inte hur man uttalar den här färgen. Men det står ju ner i beskrivningen. Jag kommer länka allting där så ni kan hitta det. Och det här är deras Pro Concealer. Någon liten sån här också. Så ni ser den innan. Ser det som en... Åh jäklar, nu kommer produkter då. Den går liksom... Åh jäklar. Sådär ja. Hej och hå. Sådär ser det ut. Ah, den är jätteljus. Jag tror det kommer att vara supersnyggt. Man ser att den täcker mycket också. Och så liksom är det som strån man blandar ut med. Fint. Oj, vad den var pigmenterad då. God damn it. Kolla på min hand. Den var jättepigmenterad. Den är så ljus att den flyter in i min hand, men den var superpigmenterad. God damn. Okej, nu vidare till video. Woo! Jag undrar om jag hade för lite mjölk i den här, kanske, eller vad jag gjort. De ser lite olika ut. Kolla. Så här ser den ut. Den är liksom platt som en pannkaka och bara hej, hej, hå. Den här är ändå ganska fin tycker jag. Den ser ganska god ut. Vi ska se. Ja, den här var kakig. Påminner mig lite om... Typ som så här sockerkaka. Om man gillar sockerkaka kan det här funka. Kakan som jag gjort, den är ganska... Ni ser, den ser lite torr ut. Kolla på den. Ni ser, den ser lite torr ut. Men sen här i botten har det fortfarande är lite så här... Om man ska säga. Lite kladdigt. Ja, nu ska jag prova den andra i alla fall så länge. Man kanske skulle ha in den lite kortare så den blir lite kladdigare. Det är en smaksak. En stor fluffig sockerkaka. Med chokladsmak som är varm. Så smakar den. Den är typ fluffig och smakar choklad. Mm. Om jag var er. Om ni gillar lite så här deg. Alltså om ni skulle prova den någon gång själva. Allting kan ni göra själv, men då vet jag inte riktigt hur man gör. Mm. Eller så skulle ni typ så här ha in den lite kortare, det är mitt tips. Och ni som gillar när det är så här, om ni som gillar sockerkaka, en varm sockerkaka som smakar choklad i mugg. Till jag rekommenderar den här. Den här smeten var ju helt okej, alltså när det gäller smeten. Smakar typ som kladdkaka, fast det var lite så här konstgjord kladdkaka som är typ. Man ska inte äta smeten då, men ja. Jag får typ 3 av 5 kanske. 3 av 5 för att vara en kaka i mugg. Den här, den får typ också 3 av 5.
Jag kan sätta ut en favorit. Jag tror jag gillar den här mer. Den här smet gillar mer. Den får jag träffa för smeten. Vi skulle kunna äta den smeten till vardags, tror jag. Fast det är godare i egen smet, fan. Men den här får jag 5 för att det var typ gott med de små chokladbitarna i. Den här smakade mer än den där. Faktiskt. Jag vet inte hur lång den här videon blev. Den är min första videon ever. Om ni har några bra idéer med någonting som har med smet att göra. Någonting som har med typ så här bakning och göra någonting så här som ni vill se på min kanal, för att jag kan göra så här bakvideos och sånt där. Då skulle inte jag tveka, för smet är min grej. Det kan bli en grej som jag har liksom. Det skulle vara superkul att göra såna videos faktiskt. Kommentera om ni har förslag där nere. Jag tar emot alla förslag. Jag tänker vi ses i min nästa video. Ni är bäst, hoppas ni gillar den här idén. Om ni gillar den här idén att jag gör så här bakvideosgrejer och sånt där, så när jag testar typ och allt sådär, då kan ni gärna gilla den. Om ni har någon kommentar också, så skriv det. Jag älskar typ alla kommentarer. Så nu ska jag äta upp de här. Sen ska jag upp och plugga. Hoppas ni gillar den lilla korta vloggen, eller vad man ska kalla det för. Puss och kram på er, ni är världsbäst.